Johansson, ja, den passningen är jätteläcker. Och Smedberg, Dalensö! Ja, då är vi på väg att möjligen få en vinnare för första gången sedan 1980. Ett allsvenskt östgötskt derby. Martin Smedberg, Dalensö. 2-1 IFK Norrköping efter Andreas Johanssons fantastiska passning. Ja, en riktigt fantastisk passning som du säger, Petter, av Johansson. Ett uppställt försvar och sen båda forwardsmöter, vad är Dalensö? Jo, han möter inte, han går i djupled och sen mottaget tittar upp. Kan jag släta hem den till någon? Nej, det kan jag inte. Okej, då vänder jag om och så drar jag den i bortre stenort efter marken. Ett klassavslut med Dalensö och skönt för hans del också. En kassa här och en fin, fin servering i förspelet i första målet och allra högsta grad delaktig att Norrköping nu leder. Jan Andersson